Hej och välkomna till en splitterny vlogg. Lite armar upp på det här för det är fint väder och fredag. Och idag så är det en temavlogg på något som vi inte har visat innan. Och det är en house tour. Men ni har ju frågat efter det väldigt mycket. Och nu är det ändå decent ordning där uppe. Så nu tycker jag vi ändå kan ta med er upp och men visa lite hur vi bor och så. Medan vi letar hus. Det här är huset som vi bor i. Vi har en 4 på... Dunka sönder putsen, Mobe. Vi har en 4 på... 94 kvadrat. Så ni får haka med och kika här idag. Och du har en egen toalett. Och ett eget sovrum och arbetsrum. Det är ju lyxigt. Ja. Tja Gibben, välkommen in, är du här? Tack min bror. Du är inte här för att sälja några jultidningar va? Nej, jag det vill vi inte ha idag. Jag är här för att hälsa på er. Nice. Har du bakat då? Jag har bakat. Vad har du bakat då? Mängder med bullar. Bullar! Bullar! Nu ska vi ta en liten tour här. Yes, let's go! Här har vi då Sveriges minsta hall. Som ni följer med här. Kan vi köra en liten så här Snurr tillsammans. snurr tillsammans. Här har vi sin lilla hylla. Och så har jag tryckt in hans skor där också. Och de här har jag faktiskt köpt på Ikea för typ så här 39 kronor. Nej men alltså på riktigt. Och så har jag bara satt ihop dem så här. Kolla. Man kan göra så här. Köper man dem fack för fack eller? Ja, kolla. De är så smidiga. Så man kan bygga dem hur höga man vill. Ah, nice! Ja. Och passade perfekt här i måttan. Så jag och här inne, vi öppnar så här så riskerar vi att inte skada oss kanske. Här har vi städskåpet, ska jag säga. På tal om städskåp, Vem är det som vrålar nu? mina vänner, så har jag en liten vän här att presentera. Ja. Kolla på den här, Roborock S7. Ja men det här klippet, det här Youtube-videon är i samarbete med Roborock Global. Och vi har fått hem deras S7 som har varit hemma här nu ett par veckor och gör ett alldeles utmärkt arbete. Om man är riktigt uppmärksam här nu så ser man också att ser du att det är vatten där givet? Ja, exakt. Så det är alltså skurmopp på den också. Så när ni säger till mig så här, nu är det din tur att städa och glöm inte skura golven. Då säger jag, absolut, inga problem, jag fixar det. Och dessutom har jag i appen då satt in att när han känner av att det är en matta, då så kör den inte ens upp på den nu. För att jag har skurningen igång. Men den kan också åka upp på mattan och stänga av skurningen och höja upp sig. Så den har den funktionen med. Så det är alltså... Det är en riktig succéprodukt om man vill lägga tiden på något annat än att dammsuga och skura golven här i livet. Och det kan ju vara trevligt. Nu har jag startat upphöjningsfunktionen. Då kommer han skura golvet och dammsuga samtidigt på vanligt golv. Sen när den kommer till mattan nu, då kommer upphöjning ske utav moppen i bak. Så den kommer stänga av det per automatik. Nu är den klar på mattan, har dammsugit där. Den är lämplig för mattor på... Jag är påkörd här. Den är lämplig för mattor som är 5 mm höga max. För att den klarar av att höja sig 4 mm. Det innebär att man kan använda den soniska moppfunktionen som skurar golven 3000 gånger per minut på den plats den är. Alltså oavsett om man har mattor eller inte. Och det tycker jag är nice. Det som jag tyckte var lite coolt faktiskt, det är att den läser av lägenheten helt själv. Så, och om jag skulle köpa en ny matta som är högre än 5 mm så kan jag lägga in det manuellt. Så kommer du inte köra på den helt enkelt. En sån no mop zone va? Ja, exakt. Ja, som man bara trycker in No här då. mop zone. Ja, då pausar han och sen så kan man lägga in som en fyrkant. Ja, du gör det nu. Ja. Visa. Så till exempel om jag inte skulle vilja göra det här när jag varit ute i köket och kört. Då kan jag liksom förstora upp den fyrkanten och lägga den över den ytan. Till exempel en matta eller köket eller vad det nu kan vara. Ja. Man kanske har precis skurat innan någon annan dag. Eller Känner att typ man bara vill dammsuga. Oljat golvet, inte vet jag. Ja, och i samma område här i appen så kan man också köra no-go zone. No-goes, riktigt engelska nu. Alltså, så då kan du köra att där dammsuger den inte ens. Så varken skurning eller dammsugning. Det är ganska eller enkelt. osynliga väggar kan du lägga till. Så om du bara vill köra halva lägenheten så kan du fixa det också. Till och med min mamma skulle klara det tror jag. Till och med Åsa Eriksson skulle fixa Ja. det. Tummen upp på det. Gillar på den som hon hade sagt. Så vi låter den fortsätta städa och skura lite medan vi går runt här. Och nu är den nere under Denise byrå och gnuggar. Och jag tycker att det här är en supernödvändig produkt. Alltså jag gillar verkligen hur den frigör tid, eller hur Denise? Ja, det är riktigt nice faktiskt.
Man städar ju medan du gör annat. Jag kan till exempel spela tv-spel. Ja. Bara det är Ja. 10 av 10. Om jag nu skulle vilja då att han skulle stanna här ute, då kan jag alltså sätta upp osynliga väggar också. Så jag kan göra så, och så gå in, och sen så hittar vi vart han är. Här är han. Och så kan jag dra ner min osynliga vägg. Så, och så kan jag liksom justera hur lång den ska vara och vart den ska ligga och vilken vinkel den ska vara på. Nästan som Sims. Nästan som Sims. Det känner du igen? Man har väl spelat någon gång kanske. Så här ser den alltså ut om man plockar upp den. Och sen så har man en undersida som ser ut så här. Där de har helt nya gummiborstar som ska ha extra lång hållbarhet, vilket också är super nice, så slipper man hålla på och byta sånt alldeles för ofta. Här har du fastnat lite Och man ser också faktiskt, jag menar för vi har... Kolla skubben. För vi städade lägenheten för 2 dagar sedan. Ja, Ja, och det ser ut så där innan. ja, det går snabbt med att öppna fönster och sånt. Ja. Så ja, Robrock S7. Du får fortsätta städa. Och så här är det. Det finns mer info nere i beskrivningen. Och det finns också en länk till vart man kan handla den online. Så kika där för du vill läsa mer om den. Men vi är i alla fall supernöjda. Genuint supernöjda. Kan vi fortsätta med house tour nu? Kan vi fortsätta med en lilla house tour? Här har vi en liten passage. Och här har vi det berömda köket. Inte så märkvärdigt, vi har kyl och frys. Ja. Jag har en fråga. Ja, du frågar. Vad är det bästa med ditt kök här? Men gud, nej, jag vet inte. Nej. Alltså det är ganska basic. Det är stilrent men det är basic liksom. Så att, men det är väl att när Linus står här och gör sin frukost, eller där borta, så kan jag stå på andra sidan. Så att ni båda får plats. Ja. Ja, så vi varsitt ställe. För annars så blir han så trängd och så säger han så här: jag står och gör frukost just nu. Kan du inte bara vänta 1 minut? Man bara ja. Jag ska. Nej men för då kan jag hålla mig här borta. Så att det är väl en bra grej att det är uppdelat. Så man har varsin lika stor del i köket där man kan göra sin frukost eller middag eller whatsoever. Så gillar jag att sånt här är gömt och inbyggt. Och det är snyggt faktiskt. Ugn och sånt. Det tycker jag är nice. Här har vi köksbord och stolar, tyvärr upp- och nervända som ni ser, och allt är faktiskt köpt på Jysk. Jag har inte så stor prestige på så här, att det ska vara saker hela tiden. Så om jag hittar något som jag tycker är fint och jag åker förbi det, då köper jag mer än gärna det spontant. För jag tycker det är kul och så att de är faktiskt köpta på Jysk. Väldigt bra pris. Sen har vi, nu har ni säkert sett lite nu när jag står här och pratar, men här har vi vardagsrummet och just nu en liten avlastningsstation. Är det ingen som vill ha den sängen? Jo, det är, men jag glömde jag postade. Det kommer en kille i helgen. Nu förhåller det kommer tydligen någon i helgen och hämtar sängen. Men för typ 2 månader sedan så fixade jag Vins rum som ni ska få se. Varav att jag la ut den här sängstummen och frågade om någon ville ha den eller köpa den, jag kommer inte ihåg. Och det var ju, jag fick ju svar men jag hann inte riktigt följa upp det. Och sen så försvann allting i inkorgen, kom livet emellan och jag har typ struntat i det. Lite som när man inte packar upp sin väska när man har varit ute och rest. Typ så. Ja, du är inte ensam om det kan jag säga. Nej. Så att, och det har jag liksom gjort mindre att jag har bara såhär, vad? Och sen så har vi lite såhär bebisgrejer. För att lilla syster kommer ju om 3,5 vecka, 25 dagar. Spännande. Det är många som säger nu också att min mage har bara sjunkit. Så jag vet inte. Det är liksom att från att den har varit här uppe mot brösten så har den liksom börjat dala neråt. Men har du märkt av någonting? Alltså lite grann, men inte liksom så att jag tänkte att det har varit en jättestor skillnad. Men det kommer hända mer tror jag. Den här har jag också bytt nyss. Och den här byrån gjorde jag faktiskt på Ikea också väldigt spontant. Säg att något som inte är spontant. Jag kände så här, i och med att vi inte har så mycket förvaring i vår lägenhet, tyvärr. Det är en av nackdelarna i lägenheten. Så får ju lilla syster ha sina kläder här. Så här är lite byxor, bodys och lite annat skoj där inne. Nämen. Ja. Är ni klara i husets hjärta eller? Är det? Är ni klara i köket? Vad menar Men, du? men jag vet inte. Men är ni klara där? Ja, men vad vill du? Får jag gå och göra mat undrar jag? Alltså såklart. Nej men får jag det? Det är Jag vill värma någon fråga. Jag Jag börjar bli lite hangry. hangry, ja. Ja, jag känner Ja, det. men gå och Känner du också gör- det? Nej, men jag är hur lugn som helst. Va? Jag är Ja men hur känner du lugn att som jag helst. börjar bli hangry? Ja, Okej. det har det varit ett par timmar. Puss. Så.
Gå och ät Men nu. jag vill vara med och visa lite också. Gå och visa inte allt då. Nu ska du äta och göra det Tid. samtidigt. Kan vi ta en matpaus eller? Men alltså, du får byta ihop och följa med där i så fall. Du kanske vill säga någonting? Ja, jag vill visa något. Ja, vad vill Du, du jag vill visa? visa. Jag vill visa. Din AC. AC'n, den här. Den vet jag Det att här du vill måste, visa. fråga folk vad de tycker om min isolering här, tätning, fönstertätning. Den tror jag inte riktigt får godkänt. Så ja, men den här är ju, det är en must have tycker jag också. Ja. Okej, jag vill visa balkongen. Den har vi inte kommit till va? Nej. Det här har alltså Denise precis fixat om och lagt ner jättemycket tid på. Inte jättemycket. Spontan tid skulle jag säga. Det stämmer va Denise? Ja, men jag gillar att vara spontan. Så att hon hittade soffan på Corauta. Ja. Och den gick inte in i bilen så vi spenderade en hel söndag på att frakta hem en soffa. Och jag var inte glad en dag men jag är glad nu när det är på plats för jag tycker det är jättefint. Och bordet är från Mio. Mio. Och det här bordet hittar du på hos Chili va? Ja. Så du vill ju ha ett avlastningsbord vid sidan. Om man sitter och jobbar så vill man kunna ställa från sig en Nocco utan man behöver känna att allt ska vara här liksom. Smart. Ja. För mig är det att jag kan bara upp och så ställer jag högtalaren här så sitter jag här och äter frukost och chillar. Exakt. Vi har lite olika preferenser på vad man gör ute på balkongen. Men för mig så är det här en plats för Där du äter frukost. lugn och ro, lite harmoni och liksom ladda om och starta dagen. Men du är dundervarmt, det är som en bastu ute nu när vi inte har... Det går ju inte att Vi har tänka klart. skjutbara såna här dörrar. Har du en före och efterbild hur det ser ut innan? Men det tror jag. Det kan vi nog fixa. Ja. Vi har en infravärme här som vi har fått upp på väggen. Känns Vilket som gör att man kan använda rummet från tidigt april till sent oktober. Så det här är ju som ett extra rum för oss. Och det här är en klen liten pip tröst när vi inte har hittat något hus. Så vi har i alla fall något där man kan andas lite extra. Det är antar jag. positivt. Ja, man får se det positivt. Riktigt bitter över att han inte har pool och grill då. Riktigt bitter faktiskt. Jag känner mig riktigt misslyckad. Jag ringde mamma och sa att jag känner mig misslyckad på det. Men Du kan känna en misslyckad. Eller så är det till dig. Jag kommer inte ihåg Till vem jag sa mig. det. Men du har nog ringt din mamma också tror Det jag. har jag säkert gjort. Så mamma, du vet att jag brukar ringa. Ja. Kan du inte visa det här? Men jag ska gå vidare, du skulle gå och äta. Nej, jag ska följa med. Jag klarar väl lite till. Okej. Okej, ja, men Okej, här har vi då andra lägenhets. Hjärta. Men alltså vad händer? Det här är min andra chillplats i lägenheten. Okej, här har vi vardagsrummet helt enkelt. Det är inte mer, också ganska simpelt, men jag gillar enkelhet. Så oavsett om det är träning, mat eller om det är liksom livsvärderingar så ska det vara enkelt. Soffan är från Ikea, det är många som har frågat över det. Och även bordet har jag fått mycket frågor ifrån. Kommer från Jotex. Och sen- Jotex. På norrländska. Nej men hur fan ska jag kunna lära mig att prata om du håller på sådär? Jag skojar. Jag tycker det är lite kul faktiskt. Vad händer? Men jag gillar också bordet väldigt mycket. Och det som du sa innan med att du gillar att hålla det simpelt. Ja, och sen så Åter. i och med att vi oftast när man vänner över så blir det oftast på kvällen. Och då tycker jag att det var smart att ha flera kanter så alla får varsin del istället för att det ska vara 4 kanter. För annars måste någon sitta på ett spetsigt hörn. Så att det är väl 8-kantigt eller något. Jag har ju ett mål om att vi ska ha, när vi hittar ett hus, att det ska vara på 2 våningar med ett vardagsrum där nere. Så man kan få tillbaka dubbeldivan igen, ännu större soffa. Och sen ett allrum där uppe med kanske lite mindre soffa, något av den här typen. För jag kan tycka att det är lite trångt. Ja, det är lite Det trångt. beror på att jag är lite buffligt, men... Finns det hjärterum, finns det stjärterum. Ja. Och sen så har jag fått frågor om den här. Och den köpte jag från Trademax kanske? Där får vi sitta och äta, Ja, och vet du, äta på. den är ju så himla lätt att ställa bra. av. I och med att vi har vit soffa, den går i och för sig att tvätta, men det är ju jättejobbigt. Så när han vill äta glass eller bara äta någonting som kan sölas, då får han sitta här, för då går det att torka av. Och han har en egen stol, han är så stolt. Snälla, är det PS5? Varför spoilar du för? Men vad tror de? Ja, Du ska här. gå under TVn. När ni säger att vi gillar att ha det simpelt. Det ska inte alls vara simpelt, så här ska det vara liksom, med en skön setup. Det här längtar jag också efter med ett hus. Jag skulle behöva ytterligare ett rum för att bara ha ett eget rum där jag får ha det som jag vill utan att jag blir hånad över att jag har rum. Okej? Så här, PS5, Apple TV, TCL-TVn. Det är Spotify. Det går ingen bra för. Har vi värmeslagen? Har vi druckit dåligt? Nej, det är lite kul. Jag behöver lite vätskeersättning. Väskersättning. Ja, Det är så roligt hur... Spotify skulle jag säga. Ja, Linus säger väskersättning på vätskörska. Du kan inte säga det heller. Nej, men nu fortsätter vi när vi tappar huvudet helt här. Här har vi också en liten mellanhall, lite förvaring och sånt för tv-doser och sängkläder och bröter. Ja. Men vi kör master bedroom. Så mycket mat är det inte.
This is where the baby's created. Jag tänkte att det kanske skulle landa fel, men jag var tvungen att testa. Ja, vi kör. Ja, vi kör. Ja, här har vi sovrummet då. Där har jag i alla fall monterat lillans säng. Det var bara 2 dagar sedan jag gjorde det faktiskt. Så att, nu ska vi se här om man får plats. Jag har inte hunnit tvätta sängkläderna så det är fortfarande lappar kvar och sånt. Men, Det är helt ofattbart att det ska ligga en liten dotter här. ja, det är sjukt. En liten bebis igen. Att man ska få uppleva det igen om allt nu går som det ska. Vilket jag hoppas. Men alltså. Och den här ska inte stå här egentligen. Utan den stod ju där förut tills jag satte dit sängen. Sen så har vi bara lekmatta. Jag vet inte. Någonstans när man inreder så har man en vision. Man har en bild på hur det ska se ut. Och så inreder man det så. Och så är det typ så i 3 veckor. Sen så börjar liksom allt mer bara bli ett rum. Livet händer. Ja, livet händer. Och det är ju det som är så fint också. Men jag vet inte, jag som gillar att ha det på ett visst sätt. När man har haft en bild i huvudet och man har liksom så här pysslat och grejer. Det kan bli ganska tråkigt när man bara men här, så här såg det inte ut när jag gjorde ordning det. Men strunt samma. Det får vara så här. Och nu till dagens ungdomar och dagens äldre och dagens alla som behöver höra det här. Här har man en väckarklocka, en klockradio eller vad det nu heter. Det heter kanske inte det ens. Men det gör att du inte behöver sova med mobiltelefon eller annan sån typ av utrustning i sovrummet. Och det tycker jag är bland de bästa sakerna vi har gjort. Vi har gjort det var rätt länge sedan vi slutade sova med telefonen i sovrummet. 1,5 år sedan? 1 år? Kanske 2. Alltså ni har aldrig telefonen vid... Nej, Aldrig. det är ett riktigt lifehack. De att få ligger undan. där ute eller i köket. Helst i köket för min del. Jag vill ha det så långt bort från sovrummet Så som låter det möjligt. såhär när man vaknar, men Vill vi ha en demonstration på det? ja. Vill vi ha? Jag tror det låter så. För jag stänger av larmet på en gång oftast. Kanske en snus eller 2. Han ligger liksom... 10 snus. Ja. Jag hinner liksom göra frukost, hinner sminka mig. Är du med? Larmet fortsätter. Ja. Tänk er, du sover, det är lite fågelkvitter ute på fönstret. Eller en Du hör sopmaskin sopbilen. som slänger Ja, i morse var det. Det bara small alltså. Ja. Men då tänkte jag, bra, för idag ska jag gå ut med återvinningen. Och nu finns det plats till mig. Riktigt gubbtankar. Helt perfekt att vakna med den som första tanken på morgonen. Riktigt gubbe. Så här låter det. Inte högre. Nej, men det är lagom och så man säger det. Och så säger man hej! Tyst. Oj, jag resetar hela. Kolla, den är helt... Eller? Du slog på dig. Du gav den Gick den sönder nu? Den blir helt... Jag resetar den. Kolla, den blir klockan 12. Har du stängt in ljudet? Okej. Jag skulle gå och äta nu, va? Alltså, Harre. nu en fråga bara Linus. När du filmade robotdammsugaren nu, låg mattan där på golvet då? Är det så vi städar här hemma eller? Du vet, Det var en snabb lösning. allt som man inte ser, det finns inte. Vilket är det bästa? Så man lägger undan. Ida Warg och Pelleros hade väl likadant med alltså deras syn på vad som är städat och Ja. ordningplockat. Lite olika definitioner av städat. Men du skickade ju en sån här situationer-grej till mig förra veckan, typ så här. Varför frågar alltid min pojkvän vart grejerna är? Så svarar jag vet inte, fast så vet jag det ändå. Varför vet jag det? Typ. Ja. Och det är sanning. Ja. Så, men det är för att hon ställer undan det. Jag har det, alltså även om det ligger på fel ställe så vet jag vart jag har det. Organiserat kaos. Om leksaker ligger på golvet där det inte ska vara där man kan trampa på den, då gör Linus så här. Då tar han upp leksaken, lägger den typ här. Eller på en tavelram. Eller på alltså var som helst. Men inte där den ska vara. Så jag får ju gå runt och efterstäda på honom även fast han har städat. Så det är därför vi har lite olika definitioner av städat. För han har städat, säger han. Men ja. Det är också som sagt lite förvaring i den här lägenheten. Så att vi har fått smocka in allting här. Och ja, jag har väl typ 70-30. Det är 70-30 fördelning här. Så att jag har hela den här sidan bak här. Ja, jag är ärlig, alltid ärlig. Och så går det hela vägen så. Upp dit. och här är Linus garderob. Men det brukar alltid vara så, tjejerna tar ju mer plats när det kommer till sånt här. Så jag behöver också en egen walk-in closet om vi köper hus. Ja. Men så här är Linus del och så har han lådor där och så fick han en låda här nere. Det var ju snällt. Ja, det var snällt. Tackar. Så att det var garderoben. Här står du och hänger. Välkomna på middag. Ja. Men det här har du också renoverat, Denise. Ja, Vince hade ju sängen där kameran är nu. Och så var det en låg säng, den som vi såg där ute. Men nu bytte till en högre för att få under mer förvaring. Plus att
Ja, men jag tyckte det blev bättre space inne på rummet. Och så... Vet du vart jag sov i natt då? En stund. Var på toaletten? Där. Ja. Ja. Men hur lyckas du somna där? Jag vet inte, jag somnar alltid där om jag lägger mig där på mattan. Ja. Den är ju mjuk och lurvig och skön. Ja. Du har gjort ett bra jobb där också. Man önskar ju man kunde ge ett större rum till honom också. Ja. Alltså om vi flyttar. Exakt. Men jag har fått mycket frågor om sängen också. Den här sängen. Och den är från Hobby Kids, men köpt på Jollrum. Så att, ja men den är jag nöjd med. Och även den här garderoben har jag fått mycket frågor om. Och den köpte jag faktiskt när Vince var typ 6 månader. På Ikea, jag byggde ihop den och jag tror det är Platsa. Att det är den, man bygger ihop den själv på planeringsverktyget på hemsidan. Så kan man designa själv. En avgörande faktor när vi valde den här lägenheten och köpa den för det är snart 3 år sedan. Då var det att det är 2 badrum, 2 toaletter. Så att det aldrig ska behöva bli kö när vi är hemma själva. Så här har vi ena. Vince badar här ibland när vi badar i stora. Dusch, toa, lite hårprodukter, handfat och kolblad. Så här har man allt man behöver. Det är inte så stort, men det är bra mycket bättre än att ha ett badrum när man är en barnfamilj, skulle jag säga. Och det leder oss såklart osökt in på nästa badrum som är rakt in där. Det är något större. Dusch, toalett, handfat. Du vill tända allt kanske? Ska jag tända allt? Så. Vi bytte ut tvättmaskin och torktumlare när vi flyttade in för vi tyckte att de var för brukade. Så sålde vi dem vidare för att få nya grejer. Med wifi och sånt som man kan styra med telefon. Alltså? Säg han som har tvättat så mycket senaste året. Nej, jag viker faktiskt bättre så jag tvättar mer än gärna. Så får du göra annat. Jag är diskansvarig. Halvt. 50%. 75%. Nej, du. 75% Du. definitivt. Nej. Time management är inte din starka sida, så 75% är solklart och case closed. Här har vi också en bidragande faktor varför det blev just den här lägenheten när vi köpte den här lägenheten när Denise var gravid med Vince i magen. För då kände vi så här: okej, vi behöver få lite mer space och då var det så här, kraven var eget sovrum, ett barnrum och ett gästrum där vi också skulle få plats med ett litet skrivbord sånt som man kan sätta sig och jobba om man behöver göra det. Så här inne så har vi, jag sover här inne rätt mycket just nu för Vince kan vakna någon gång på natten så säger han: pappa, vi sover i gästrummet, och då är det liksom inte läge, man orkar inte 03:25 bara nej min son går och lägger i sängen igen, utan det är bara så här, man tar honom under sin arm, bär in honom här och sen så kramas vi. Han sov typ på mitt huvud i natt, så här med ryggen. Och sen sa han: nu vill jag sova i mitt rum. Och jag bara okej, ja vi får göra det. Ja, man ska sätta gränser självklart, men där och då så pallar man inte. Ja, men lite kameror och sånt på laddning. Och såklart en väldigt viktig grej och en fin present ifrån min kära sambo. PS5 laddningsdockstationen. Den betyder mycket för mig i mitt liv. Du leder Denise. Tack. Ja. Så det är en väldigt bra present. Och här kamerabatteri på laddning och sånt. Så här inför varje filmning och sånt så är jag inne här och roddar och bara så här: okej, vilken kamera ska vi prata med till Instagram, vad ska vi filma med till YouTube, Ja, när hinner jag spela tv-spel. Alla extra batterier och som en Gorilla Pods och allting. ja, vi har allt här. Rubbet. Det är så vi bor och nästa steg på boende är förhoppningsvis villa, men vi kollar också lite typ sommarstuga och sånt och jag kollar allt möjligt. Så vi får väl se vart det bär av. Det är vi trivs bra här och det funkar väldigt bra, men vi känner att vi behöver lite mer space och skulle vilja växa in i lite mer space. Ja. Speciellt när den här lilla kanonkulan ska poppas. Ja. Men tack för att ni tittat. Gamla vloggar med oss finns här och här kan ni prenumerera på kanalen. Vi ses snart igen. Puss och kram. Hej då.